Pedro, Carl och Asna jobbade i ett stall. Carl arbetade dubbelt så länge som Pedro. Asna arbetade 5 timmar mindre än Carl. Tillsammans arbetade de 140 timmar. Hur många timmar arbetade Asna? Så om vi följer uppgiften så ser vi att den som vi inte vet, det är Pedro. Så vi har Pedro här. Det vet vi inte, så kallar vi hans timmar X. Och sen vi har Carl där då. Det är ju dubbelt så länge. Och vi har Asna. Som är arbetade 5 timmar mindre än Carl. Så har vi 2x efter med 5. Och tillsammans, de har arbetat 140 timmar. Så om vi skulle addera deras timmar då, så har vi 5x subtraherar med 5. Okej, vi löser ekvationen. Adderar vi båda led med 5. Så att den här är 0. Så har vi 5x är lika med 145. Dividerar vi med 5. Dividerar vi med 5. Så har vi x är lika med. Då har vi 2. Och sen vi har 4 där. 45, 9. 29 timmar. Så Pedro har jobbat 29 timmar. Men vi är bara intresserade av Asna. Så har vi 2. Det blir 29. Subtraherar med 5. Så har vi 58. Subtraherar med 5. Då är det 53 timmar.